Det är bäst med. Men även, alltså namnet tror jag. Alltså namnet är det. Nej! Tack ja. Fick att du känner mig att jag kan nästa det. Jubi! Ach ja. Ja, det är bra va. Så att jag ska göra det här. Tack på att jag tar det bra när jag köp. Ja, Nej. Tack. Vi. Bepet. Uska, uska. Ale nevíme, dejte to ještě někam sem třeba, to je jedno. To je moc těžký. Tak proto, chtěl jsi to a máš to mít. A my jdeme na tady. Ne.